ganska stora nationalistiska strömningar. Ja. De går ju, kan man säga, tvären mot, alltså de är ju för protektionism. Ja. Men om jag tänker så, det är väldigt tyst till exempel på Storbritannien och Polen, det är väldigt stora länder, stora folkgrupper, även Ungern. Alltså hur de ställer sig till det här, för de har ju ändå insett, jag är ingen SD-are, det ska jag tala om för utan, men jag vill säga att nationalstaten har en funktion att fylla som jag tycker man kanske inte tar tala riktigt så mycket utan, alltså till exempel som du nämner här med alltså att man vill ge politiken företräde och sådana här saker. Och det krävs ju faktiskt, tycker jag, en nationalstat. För att då kan vi ju mer bestämma själva. Och jag undrar liksom, hur ställer de sig? Alltså kan till exempel de nationalistiska länderna bli en bromskloss då? Jag tycker det är en jätteintressant fråga också, därför att, och jag alltså förvånas ju över, jag lär mig mer och mer om extremhögern i Europaparlamentet för varje månad som går, känns det som. Och jag ska säga att så som min analys av extremhögern just nu är att den är delad vad det gäller det här. Att den är delad. För då i ena sidan har du UKIP och ganska så här röstar väldigt hög vad gäller den ekonomiska politiken. De tycker om nationalstaten, visst, men ekonomin står ju lite, liksom, de är så tydligt, liksom väldigt liberala vad det gäller den ekonomiska politiken och fackliga rättigheter, liksom så här. Sverigedemokraterna sitter ju med dem i samma politiska grupp. Men en extremhöger som fångar upp allt som där de känner att de kan haka på egentligen någon annans kamp. Och de liksom sätter sig som en slags igel på. Det är den franska extremhögern till exempel. Marine Le Pen, hon som är partiledare där. De är jättestarka motståndare mot TTIP. Så den franska vänstern står där och nästan blir liten i förhållande till dem, för de är ju så stora också, de är så många. Det är jätteproblematiskt för oss. De säger att de står upp för liksom arbetsrätt och för liksom franska grejer. Så de är bland annat TTIP-motståndare. Och det är jätteproblematiskt för den franska vänstern, för de hamnar liksom på en bana för om man handlar om det politiska och demokratiska beslut, så det är ju vi Vänsterpartiet som parti, vi tycker ju att nationalstaten är faktiskt, precis som liksom kommunal demokrati och andra, det finns vissa instanser som är bättre för att ge liksom demokratin överhanden. Och EU har inte formulerats eller liksom byggts för att ge demokratin överhanden. Och det är ett av de mest grundläggande problemen. Vi är inte mot internationellt samarbete, men bygger man det så ligger det ju risigt till. Men vad det gäller motståndet mot det här så är ju deras ett rent protektionistiskt, nationalistiskt perspektiv. Jag tror inte de ens går in så mycket på vilka att det skulle ge mer. Skulle det bara ge fördelar till franska storföretag så skulle det nog vara okej för Marine Le Pen. Men de går på olika folkliga mobiliseringsmöjligheter. Så de har tagit den, medan andra delar av extremhögern inte har hoppat på det. Så det kan bli det. Ja. Svarar det på din fråga? Jag tror du har rätt i ditt tänk. Naturligtvis kommer det finnas folk på den yttersta kanten där. Men jag kan känna så här också, den enda konstanten hos dem där på Marine Le Pen och hennes gäng där, det är rasismen, antifeminismen och homofobin. I övrigt så kan de cirkulera kring andra frågor. TTIP, där verkar det hända någonting. Hopp, så hoppar de på det. Ja, där verkar det hända någonting. Hopp! Det blir sällan miljövänligt, det har jag märkt. Det blir sällan det brukar de inte hoppa på. Men i övrigt så... vapenlagstiftningen tycker de folk inte om. Den hoppar vi på. Alltså det kan... Så. Ja, det är populism. Ja. Är vänstern enig i TTIP? Så är det faktiskt. Även om vi kan vara, till exempel vi och alltså svenska vänsterpartiet är mindre protektionistiska än italienska och spanska och även franska vänstern skulle jag säga. Vi är ju i riksdagen och så har vi
liksom, vi har varit för att sänka tullar och de delarna, medan man har varit mer protektionistiskt lagd i vissa andra vänsterpartier runt om i Europa. Men vad det gäller motståndet mot TTIP och CETA så är det så pass allvarligt vad det gäller ingreppen i demokratin och liksom vilka typ av beslut som kan fattas. Så där är vi faktiskt enade. Ja. Jag tänker folkhälsa har blivit ett väldigt stort fokus i politiken, som internationellt det borde vara ett väldigt viktigt. Det kanske det är den som är en av de konkreta frågorna man ska lyfta. Jag tror folk bryr sig om man får för käk på tallrikarna. Och det påverkar folkhälsan. Så jag tror att sådana saker borde man göra konkret. Hur det är faktiskt. Och folk blir klorkycklingen. Sådana saker. Folk blir väldigt såhär, va? Så. Ja. Men, och det spelar roll liksom. Mat och luft och vatten. Det är så väldigt många saker. Ja. Jag håller med dig. Ja. Men det är kanske därför också konsumentrörelsen är så pass kritisk. Att de inte ser att det här skulle inte vara bra för konsumenter, och konsumenter blir som folkhälsa. De ser om liksom att de får bra. De vill ha bra cykelbromsar, men de vill ha ännu bättre käk liksom, och de vill ha ännu bättre cykelbromsar också viktigt att få. Ja. Men det var någon som hade någon fråga här? Nej. Jag skulle vilja fråga, ja. Är det tidsmässigt? Alltså? Ja. Jag känner man blir bara frustrerad. Ja. Vad ska vi göra? Så här är det. Precis som någon sa här tidigare om Trump och Hillary och Sanders och så. Folk de vill ju helst förhandla fram detta innan Obamas mandat går ut. Jag tror att det blir svårt. Jag tror att det som läckte nu från Greenpeace om USAs förhandlingsposition, jag ser inte hur de ska kunna, liksom, det som kommissionen lovar vad det gäller försiktighetsprincip, miljöhänsyn, folkhälsa och så vidare. Hur det ska liksom vara förenligt med vad USAs förhandlingsposition är. Det, för mig det ser bra ut för oss, det ser dystert ut för dem. Men det är klart att de kan ju köra på som tusan när de vill liksom. Faktiskt om de känner att det osar illa. Och jag tror att men jag tycker att det ser svårt ut att få till det. Och han det är en tysk sosse som är ordförande i Europaparlamentets utskott för handelspolitik. Och han sa, när han läste om de här läckorna och den förhandlingspositionen, så sa han, är det så här, då kan det nog inte bli något avtal, sa han. En tysk sosse. Så det var ju hoppfullt. Vad som också är viktigt, och jag tror att vi får hålla varandra underrättade, det är en av de svårigheterna kring att mobilisera kring den här frågan också, jag tittar på att det är vad händer nu, liksom media, så här nyhetsvärde, och nu är det en förhandlingsrunda till. Vilken då är ordningen? 12, 13, liksom så. Nu händer det liksom. Man känner inte så. Och dessutom bara, vad är de någonstans? De är instängda i ett rum där borta. Det är ingen som får veta vad de säger, vad de tycker. Alltså, så att det är väldigt svårt för media att piska upp lite intresse. Det är väldigt svårt för oss politiker att alltså, vara aktiva. Vi blir inte tillfrågade. Det är ingen som liksom, vill veta vad vi tycker. Så att det är svårt, men jag tror att, och så tidsramen, att man inte vet när det ska bli slut. När ska ni rösta om det? Nej, vi vet inte. Vi vet inte när vi ska rösta om det här CETA-Kanada-avtalet heller. Vi vet inte. Alla bara, nej, vi vet inte. Och en av de saker som vi också kämpar för är att det ska bli blandade avtal. Och blandade avtal, mixed agreements, är att inte nog med att vi Europaparlamentariker ska bli ombedda att säga ja eller nej. De nationella parlamenten måste få säga ja eller nej också. Och det är ju oerhört viktigt för oss som är kritiker, för då ska det ut till varenda en av EUs 28 parlament. Och det skulle vara en oerhört viktig möjlighet till att bromsa. Och för då kan man ha, som du säger, en helt annan demokratisk debatt och insyn i den debatten också. Och engagemang. Så att blandade avtal måste det bli, och det är inte heller bestämt. Antagligen blir TTIP ett blandat avtal, men inte bestämt ännu att det är säkert att det blir så. Ett avtal träder dock i kraft redan innan
parlamenten har godkänt det. Så att när Europaparlamentet och rådet då, regeringscheferna har godkänt, så träder det i kraft. Sen kan de nationella parlamenten liksom sitta och rösta och debattera, men då har det redan trätt i kraft ändå. Och som jag sa, vissa länder har lite bättre grundlag, ska jag säga, än vad Sverige har. Vi är inte bäst på allt. Utan man måste folkomrösta i vissa länder för att sådana här viktiga avtal där man frånsäger sig nationellt självbestämmande helt enkelt, för att de ska bli allvar, eller för att man har en mekanism som möjliggör att man kan initiera en folkomröstning som man gjorde i Holland, i Nederländerna, kring Ukraina-avtalet. Jag vet inte om ni läste om det, att man faktiskt sa nej till det. Det är en rådgivande folkomröstning, men ändå, det är svårt för ett land sedan att köra över den. Så den holländska vänstern förbereder en kampanj för att initiera en folkomröstning om TTIP. Vi har ju inte den möjligheten här hemma. Men det är bra att veta att några av våra kollegor kan jobba enligt en sån liksom plan. Det här med Europeiska rådet, måste inte alla vara överens där? Ja, jag tror att det är ett konsensusbeslut faktiskt. Ja, jag tror det. För att om ett land... Men ska Damberg säga nej då helt plötsligt? Nej, han är ju förlorad, lost cause. Det kan finnas andra som kan säga nej. Ja. Nej, men alltså absolut. Man skulle ju hoppas det. Och jag tror att ju större motståndet är på nationell nivå, och så stort som det är till exempel i Tyskland idag, så att tyska sossar får sitta och liksom verkligen väga sina ord. Det är ju positivt för oss. Och sen som jag sa, att CETA, det är väl min så här uppmaning, att det inte glider igenom obemärkt. Att vi faktiskt får hålla ögonen öppna. Det är lilla kusinen till TTIP. Den ska vi inte släppa igenom. Vi ska inte släppa igenom TTIP i den här frågan. Vi ska inte släppa igenom CETA. Och att det kommer komma. För om TTIP stoppas, alltså att de inte blir färdiga med förhandlingar innan Obama avslutar sitt mandat, då kommer de ändå komma med CETA. Det är jag ganska övertygad om. Och då får vi ta den fighten. Ja. Ja, men jag funderar lite om det är också en strategi. Eller liksom, alltså, jag menar, apropå det här med hur mycket vi ska kampanja och hur vi ska göra liksom, rent strategiskt för att, ja, men som nu när de här dokumenten har läckt, så kan man ju fundera, ja, men då kommer det dröja att, men om de ändå har det här andra avtalet och det, alltså företagen kan, eller de amerikanska företagen kan gå den vägen, borde vi kampanja mot det redan? Alltså jag tror helt så här, vi ska vi göra som partiförening här. Ja, men absolut, jättebra fråga. Vi valde ju att göra den broschyren. Den första, den som jag visade framsidan på, som några kanske har sett, om TTIP, handelsavtalet med USA, EU-USA. Men i den lilla nya skrift som ni såg här, som tyvärr då inte finns tillgänglig, men som vi ska trycka upp fler, så valde vi att skriva CETA, alltså TTIP, CETA och TISA, för att synliggöra att det faktiskt handlar om liknande utvecklingar inom alla de 3 förhandlingarna. Och jag tror att vi ska försöka uppdatera den, göra lite längre skrift. Vi kommer ha kortare då, som jag skickar ut till distriktet, om ni vill ha. Men också en som är lite längre, men som förutom TTIP också hanterar CETA och det. Och det skulle, alltså jag menar, beroende på hur det går då, om man inte blir färdig med TTIP-förhandlingar, så kommer man försöka köra igenom CETA, det är jag övertygad om. Vi ordnar, med tanke på hur viktigt det är att stoppa CETA, eller liksom nedmontera och visa att det faktiskt rör sig om samma typer av förskjutning av makt från demokratiska beslut till storföretag, så har vi ordnat den 31 maj ordnar vi en stor konferens i Bryssel med fackliga representanter och lite riksdagsfolk och liksom försöka få ner folk från alla delar av Europa. Och då fokuserar vi på CETA. Så att jag kan återkomma efter den konferensen lite också och se hur vi skulle kunna gå vidare med det.